god morgon från Dubai! Ser ni våran utsikt? Wow, wow, wow. Och så har vi liksom en hel veranda här. Med en solsäng och ett litet bord. Så mysigt. Men vi ska såklart bege oss ner till poolen och stranden. Klockan har hunnit blivit 10:51. Och så sent kommer vi absolut inte gå upp de andra dagarna. Men det var ju vår resedag igår, så vi var lite trötta. Jag somnade 4:30 dubaiansk tid. Så att jag är ganska trött. Men jag får sova i solstolen. Som sagt, vi beger oss ner till poolen nu. Och sen käkar vi väl något när vi börjar bli hungriga helt enkelt. Så här är min beach look. Jag har självklart bikini. Sen har jag bara slängt över en skjorta. Och sen har jag mina favoritsandaler från Zara. Vad har du på dig? Min beach look, det är en mössa. Mössa? En solhatt, matchande t-shirt. Men det, pappa, det är ingenting matchande med den här outfiten. Och så när du står bredvid den där ill-orangea väskan. Nej, nej, men det var första dagen så jag inte kom in i sommarmoden än. Nej, katastrof. Ja, tack. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. That's right. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. That's right. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record. Jag hoppas ni hör mig ändå. Klockan är 12:30 och vi ska käka vår första måltid. Det här blir ju lite frukost och lunch. Så här har jag friterade räkor som ni minns att jag förälskade mig i sist jag var här. De är typ med mango, koriander, chili, majonnäs. Pappa, vad har du? Jag har en club sandwich. Ja, matcha tröjan. Ja, tack. Och mamma, ja, det blev räkor igen. Gott. Price on y'all, snake eyes on dice for y'all, shoulders on ice for y'all. A6 all the hate, I won't get a ball today. Got lost in the ball and A's. I'm flipping the bars, I'm flipping the on record, off record. I still count wins when they got it. On record, off record. I let them take advantage. I was wildin'. On record, off record. Deals, tell them talk to Colin for the quote. On record, off record. I still want the act, not the ghost. Okej, så klockan är kring 4:30. Vi har kommit upp på rummet, duschat och jag ska nu göra mig i ordning. Alltså ursäkta, men jag är så jävla blek. Alltså när man inte ens ser brun ut i duschen, då är man fan blek. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. Nu kanske ni tänker, fy fan vad lökigt. Ja, det är absolut fortfarande typ 40 grader ute och jag har långbent. Men vi ska ju till köpcentrumet och där så har de ju lite klädkoder samt att det brukar vara väldigt stark AC. Så att jag tror att det här blir lagom. Så här ser den ut. Det är alltså en denim byxdress typ. Mitt hår har knappt hunnit torka, men nu ska vi i alla fall bege oss mot Dubai Mall. Häng med! Så nu har vi alltså fått in maten. Så här har vi först och främst fish tacos. Sen har vi lite typ mozzarella sticks. Vi har avocado toast. Och till sist så har vi massa nachos med kyckling och jalapenos.
Okej allihopa, saker har hänt. Vi sitter nu på Cheesecake Factory i Dubai Mall. Inget nytt. Och jag har fått mens. Var inte beredd på det. Jag tror att det är mamma som har cyklat av sig. Ni vet att menscyklar kan ju smitta typ. Så att jag fick mens. Vilket innebär att jag har en sån enorm mensvärk. Alltså när jag får mensvärk så är den brutal. Så jag har inte kunnat hoppa någonting. Jag kan knappt stå upp när det kommer liksom en värk. Det låter som att jag ska föda barn, men det är så det känns. Så det suger. Så att den enda som har hoppat är pappa och han hoppade på typ Reebok. Kan köra en haul sen. Ja, det kommer haul ikväll. Sen så har vi också börjat buda på en lägenhet till mig. Jag hyr ju bara den jag har nu i ett halvår. Och nu så satsar vi väl helt enkelt på att köpa en. Så vi liksom skickar iväg ett bud. Helt liksom från ingenstans i en sms-grupp nu. Sen till den sista saken så har jag kommit till insikt idag att jag behöver hjälp. Det lät ju lite dramatiskt, men jag har kommit till den punkten att jag kan inte riktigt sköta allt mitt skit själv. Du kan inte säga skit. Vadå då? Felen är... De fattar vad jag menar. Jag vet att det är mångas favoritsyssla att håna oss influencers och håna vårt arbete. För att det bara är så enkelt och det är latcholajban och det handlar bara om att få till en fin bild på Instagram. Men det är faktiskt lite större saker inblandade också, till exempel stora avtal och liksom överenskommelser som måste ske i rätt tid och bla bla. Och idag så blev det en liten krock. Jag har två ganska stora lanseringar som ska ske i december och idag fick jag väl typ reda på att allt kommer krocka och jag får bara panik och har insett att jag behöver liksom någon proffsig som kan hjälpa mig med sånt här. Så därför har jag men senaste månaden varit i kontakt med en så kallad agency som liksom kan sånt här som jag inte kan. Ja, jag vet inte vart jag ville komma med det, men om ni undrar varför jag är lite på halvtaskigt humör och inte vloggar så mycket så är det för att ett, jag har mensvärk och två, lite jobbstrul. Skål. Det kommer bli jävligt. Pappa, du har lovat en hal. Ja, faktiskt den är grön. Här ser ni utsikten by night. Det är väldigt, väldigt vackert. De har precis spelat massa musik här, men det tog slut. Ja, det är jävligt fint i alla fall. Men nu ska ni få se något ännu finare, nämligen pappas hal. Ja. Ett par skor, flip-flop. Böjbara, svarta. Med hål så här. Den senaste helt enkelt. Från Reebok. Sen har jag köpt en liten strandväska. Så här. Det var helt fantastiskt att göra så här. Och så senaste, jag tror inte jag har kommit till Sverige faktiskt. Louis Vuitton. Ja, det är Louis Vuitton senaste, Louis Vuitton. Jag tänker att jag avslutar den här vloggen här ute från verandan och den här fantastiska utsikten. Jag mår ganska dåligt fortfarande så att jag ska redigera och sen ska jag försöka somna så fort som möjligt och så hoppas jag att jag mår bättre imorgon. Så sorry för en sämre vlogg, men alltså, mensvärk är inget att leka med. Men som sagt, vi hörs och syns imorgon. Jag hoppas ni mår bra.
höst.